Vi vill se till att Norrland har Sveriges främsta ledare. Men vi kan inte göra det ensamma. Redan nu har vi medarrangörer, partners och framstående ledare som alla är med och stärker konferensen. Och vi vill ha med dig också. Ditt bidrag blir att vara på plats för att dela med dig av din kunskap och dina erfarenheter. Kraven och förväntningar på ledare ökar och blir en allt starkare drivkraft i valet av arbetsplats. Därför är ett bra ledarskap en viktig del i vår regions framtida utveckling. I dagsläget finns det många lokala ledare som gör fantastiska saker i sina verksamheter. Du kanske är en av dem. Till Nore Ledarskap kommer framgångsrika ledare och ledningsgrupper och alla delar med sig av sin kunskap och sina erfarenheter. Därför vill jag se dig och din ledningsgrupp på plats den 4 oktober på Nordia Ledarskap i Umeå. Tillsammans skapar vi Sveriges främsta ledare.